Här ska vi till Karlstad där SDs landsdagar pågår. Partiet har bättre självförtroende än någonsin efter budgetsegern. Och det talas också om att man filar på en ministerlista. På plats i Karlstad har vi John Granlund. Ja, hur går snacket kring budgetsegern måste vi ändå börja och prata om. Ja, från de ledande politikerna här så är det ju euforiska stämningar när de kommer in på budgetvinsten i riksdagen. Under sitt lilla öppningsanförande här så hyllade Jimmy Åkesson sina medarbetare och han sa att det hade varit helt omöjligt att ens tänka sig det här för några år sedan. Och nu har partiet tillsammans med Moderaterna och Kristdemokraterna då vunnit med sitt budgetförslag i riksdagen. Och likaså var partisekreteraren inne på att det var en otrolig framgång. Vad kommer att hända nu under dagarna? Ja, det här är ju landsdagarna då som Sverigedemokraterna håller varannat år och man ska ju försöka staka ut partiets politik för de kommande två åren och framförallt inför valrörelsen här då. Det verkar inte som att det finns några jättestora stridsfrågor som många andra partier under det här valåret, så är man ju överens i många frågor. En nyhet som diskuteras här är dock att landsdagarna föreslås ge Jimmy Åkesson då mandat att dra sig ur för regeringsförhandlingar om man inte är tillräckligt nöjd med resultatet där. Så det är väl det närmaste man kommer en nyhet kring vad som ska diskuteras här. Mm, just det. Och de viktigaste punkterna då, är det bland annat den då? Ja, det är just det förhandlingsmandatet då som nämns av de personerna vi pratar med som en ny grej då, att man ska också ha möjlighet att säga nej till ett regeringssamarbete om man inte är nöjd med det man har förhandlat fram. Och det är ju de här frågorna som alla pratar om. Det är regeringssamarbete vid en eventuell borgerlig valvinst som är den stora grejen här. Det är det som diskuteras, det är det som alla journalister ställer frågor om, det är det som politiker nämner när vi pratar runt här på landsdagarna. Mm. Och så måste vi ta upp det här med ministerlistan också. Kan du dra det? Ja, enligt våra uppgifter då så filar man ju på en sån inom Sverigedemokraterna och det handlar ju om att punkta upp intressanta och tänkbara namn till möjliga ministerkandidaturer i en framtida eventuell regering där Sverigedemokraterna då skulle sitta med. Vi berättar ju också idag här om att Sverigedemokraterna ser två alternativ framför sig. Utgångspunkten är att man sitter i en sån här regering själva då, men om man inte gör det så kommer man att sälja sig ganska dyrt som man pratar enligt de personerna vi har pratat med och kräva ett ganska högt politiskt pris för att stödja en moderat kristdemokratisk regering där man inte själv sitter med. Och då skulle man också kräva sverigedemokratiska tjänstemän i regeringskansliet för att övervaka att avtalet i fråga hålls. Mm. Vi kommer följa dig här under dagarna, landsdagarna, SDs landsdagar. Tack John Granlund för att du var med oss nu, alltså direkt från Karlstad. Allt om det här det kan du läsa på vår sajt. Nu säger vi tack och hej.